Barocken. Upplösningen. Upplösningen är tråkig. Så Newtons äppelträd och gravitationen är tråkig. Ja, precis. Upplösningen betyder ungefär samma sak som att sprida information. Man sen vill att bli fri från kyrkan, man började ifrågasätta religionen. Det var då vetenskapen tog över. Det var inte som under barocken, man bara brydde sig om sina känslor och inte tänkte på sina hjärnor. Man målade sina överdaterade tavlor och hade på sig sina överdrivna kläder med sina smala midjor och puffklänningar. Men det var ju det som var det vackra. Den fina musiken, den eleganta konsten, den målade litteraturen, medan upplysningen var som wannabe-antiken, då allt var om att uppfinna nya saker och ta bort allt roligt i världen. Så Antonio Vivaldi är tråkig. Att komma på nya saker som förändrar världen är tråkigt. Under upplysningen så kom det till ny musik, den grekiska konsten kom tillbaka med deras kända statyer, franska revolutionen pågick, man skrev som det låter och komplicerade och överdrev inte sina bokstäver som man gjorde under barocken. Ja, men religionen höll nästan på att dö ut. Och man hade knappt någon tro och hopp kvar. Allt var bara om vetenskapen. Det finns inget roligt med det. Kristendomen var ju den religionen som var i fokus under barocken. Många europeiska länder anslöt sig till protestantismen, medan andra höll fast vid den romersk-katolska läran. Det fanns många fler intressanta saker om barocken, som till exempel i Europa och Amerika var det häxjakt, då man brände eller dränkte de kvinnor som man trodde var häxor. Men under upplysningen så fanns Darwin. Darwins teori är typ en av de kändaste vetenskapliga upptäckterna slash teori. Att vi människor har varit apor innan är en ganska stor grej. Liksom upptäckten av Lucy är väldigt stort. Tänk att franska revolutionen som jag nämnde förut pågick. Det är också väldigt intressant. Den revolutionen är en riktigt stor historisk händelse. Den pågick för att den franska staten behövde pengar på grund av alla deras krig. Så bönderna fick ju betala massa. Och då blev de riktigt sura. Så de attackerade alla rika personer och halshögg dem. Ja, fast då kom ju lilla Napoleon och förstörde allt. Han blev ju ledare efter att bönderna skapade massa små grupper så att staden blev helt kaos. Och när Napoleon blev ledare så blev han ju helt hybris och maktgalen. Så han ville ju helt plötsligt ta över världen. Så invånarna lät honom ruttna på en öde ö. Detta bevisar egentligen hur dumma folk var under upplysningen. Ja, ja, men det hände i alla fall saker. Krigen tog faktiskt slut. Och Frankrike finns fortfarande kvar. Om de var så dumma så skulle de inte komma på massa uppfinningar som till exempel tandborsten. Man skulle inte veta att jorden snurrade runt solen och inte tvärt emot. Teleskopet och mikroskopet uppfanns. De visste också nu att jorden var rund och inte platt. Men kläderna som man hade på sig under barocken var så fina. Deras klänningar var vackert formade, puffigt från höfterna ner till fötterna. Men kvinnorna hade ju korsett och nästan kvävde sig själva och typ bröt sina revben. Och gjorde det mycket svårare att andas för dem. Så när de till exempel gick upp för trappor så kunde de svimma hur lätt som helst. Och männen var ju så dumma, så de fattade ju inte att detta var anledningen. Och det var så uttrycket, män är starkare än kvinnor kom till. Även fast vi alla vet att kvinnor är starkare. Men teatern kom till under barocken. Vem gillar inte teater? Jag. Ja, ja. Tänk Shakespeare, franska saker, grekiska sagor och myter. Men det är en viss person som är mest känd idag, förutom Shakespeare då. Han heter Molière, eller som han egentligen heter, Jean-Baptiste. Han skrev komedier och hade stor framgång under sin levnad. Det fransk-klassiska dramat brukar hålla sig till tre punkter. 1. Handlingens enhet, alltså endast en handling. 2. Tidens enhet, handlingen utspelas i 24 timmar. 3. Rummets enhet. Handlingen utspelas i ett rum. Till detta kom ytterligare en regel. Att göra åtskillnad på tragedi och komedi. Okej, visst, upplysningen kanske var tråkig, men du måste erkänna att den ändå var cool och användbar. Utan upplysningen så skulle vi inte leva som vi gör idag med våran teknik. Ja, du har nog rätt. Men utan barocken så skulle inte våra filmer som vi har idag vara så bra och dramatiska. Ja, du har nog också rätt. Jag tror nog att alla epoker har varit väldigt användbara och viktiga på sitt egna sätt. Nähä. Men det är precis som oss människor. Vi är alla speciella på vårt egna sätt och vi alla vet hur det är något. Så vi är överens? Japp. Tack för att ni kollade.
Thank you.